Inte skrämmer du mig, tänkte Bamse och gick upp för backen. Du ser uppblåst ut, sa Bamse till gubben och petade honom i magen med staven. Och se, då sprack gubben med en smäll, för han var bara en ballong som vargen hade blåst upp. Om inte den dumme Bamse hade varit så skulle vargen ha skrämt bort alla skidåkarna. Sen hade han fått ha backen alldeles för sig själv. Men det hindrade Bamse. Och likadant var det när han rånade gottaffären. Katalo blev så rädd för hans vattenpistol så att henne kunde han binda vid kassaapparaten. Men när han sen skulle köra iväg med allt godiset, vem stod som vanligt i vägen och hejdade honom? Bamse förstås.